Nu har vi packat ihop tältet på Hamngatan här i Almedalen och ska snart be oss hem. Och jag sitter här med Anne och Susanne, båda från kansliet på Barncancerfonden. Har ni några intryck sådär från veckan som ni vill dela med er av? Oh ja, vi har många intryck att dela med oss av. Vi har ju delat ut massa saker till människor här. Och vi har delat ut ballonger, såpbubblor, plåster. Vi har haft hjälp av unga vuxna som har erfarenhet av barncancer. Det har varit ett jättefint tillfälle att träffas och prata om deras erfarenheter. Vi har också mött många givare som stödjer Barncancerfonden. Så det har varit många fina möten tycker jag personligen. Mm. Anne? Mm, jag tycker också det. Mycket intryck, mycket bra seminarier, mycket bra tankar som vi får ta med oss hem och jobba vidare med. Hur vi kan utveckla vår organisation på ett bättre sätt. Tycker jag är jätteintressant faktiskt. Mm. Jag vet att du var på ett speciellt seminarium igår som är extra intressant för dig som jobbar med insamling. Ja, precis. Det handlar ju om avdragsrätten för gåvor. Det var en paneldebatt både med politiker och då representanter från organisationer. Och det är lite blandade meningar kring den här reformen som började i januari då och har ju inte pågått så länge. Så man kan inte göra så mycket och man kan ju inte utvärdera den riktigt än, men den har ju för oss medfört en del kostnader också, för vi ska skicka ut kontrolluppgifter till alla givare. Men man vill också förstås utöka det här så att även företag kan få avdragsrätt, för det känns ju viktigt. Så att den pågår och debatten fortgår och det känns ju bra faktiskt. Mm. Ja, vi vill tacka för oss för den här veckan i Almedalen. Har ni några sista ord? Nej, verkligen trevlig vecka, ja, bra på vecka. Återseende. Ja, ja, på hoppas återseende. Att vi ses igen. Tack och hej. Ja. Hej hej. Tack. Hej då. Vi kör på den, va? Ja. Oh, ja.